Idag ska vi reagera på de absolut sjukaste skolhistorierna i 24 timmar. Och ni verkar älska dem, så idag har jag satt ihop de bästa skolhistorierna så ni kan se dem alla i en enda video. Okej, så den här killen har på sig en motorcykelhjälm till skolan varje dag. Och han säger att det är för att han är för snygg. Vet ni vad? Jag kanske ska börja göra det. Om jag kom till skolan så här skulle jag bli mobbad. Okej, jag skämtar, men vi ska se vad som händer och hur snygg han egentligen är. This is Carl. Tay, you can call me Tay. Oh, sorry about that. This okay. is Day Kim. He is. Okej, det är faktiskt väldigt konstigt att han på sig en motorcykelhjälm i skolan. Jag kom upp på min skola, då fick man knappt ha på sig huvudbonader, så att ha en hel motorcykelhjälm är bara going to be för joining långt. Our class for the remainder of the school year. Yes, Amber. Are you sure Day is supposed to be in this class? I mean, this is AP Lit. Someone who wears a helmet at school should be in the special class. Okej, hon har typ en poäng dock. Det är skumt att ha på sig den här hjälmen. Enough, Amber. You can go ahead and have a seat in that empty desk right there, next to Zoe. Thank you. Alltså jag håller typ med henne, alltså, helt ärligt. Men hon är också, hon känns också väldigt taskig. Don't mind her. She just thinks because her dad's a millionaire, rules don't apply to her. What's she doing at Brookside and not some private school? Her dad wanted to humble her. Clearly it's not working. Zoe, by the way. Are you asking him for helmet suggestions? Wouldn't be a bad idea to hide that nest on your head. Wow, vad säger hon? Hon kallar hennes huvud ett fågelbo. Om någon sa det till mitt huvud, okej, jag kanske inte har så mycket hår. Men om någon sa det till mig, ja. Jag skulle slå dem. Oh my god, hon har en Gucci-väska. Hey Amber. Nej, vad gör han? I was wondering if you didn't have a date to the dance. You can't be serious, right? Okay. Do you have any idea how I would look standing next to someone wearing American Eagle? Okej, lyssna. Hon är taskig, men alltså kolla, om du går fram till henne, den taskigaste tjejen i skolan, alltså hon kommer inte vara schysst mot dig. Så det var lite dumt av honom, men hon ska inte vara så taskig. Unless you can afford some Gucci by tomorrow. Gucci. Varför måste han? Okej, man måste inte ha på, man måste inte ha dyra kläder för att få tjejer. Okej, ska han gå fram till det nu? You know, you should try being a little more humble. Money isn't everything. Yeah. Okej, det är sant. I could ever listen to someone wearing a helmet around school all day. Wow, vad gör hon? You have to ride that bike home. I mean, that's why you have that helmet, right? Unlike you. I get to ride in style. Vänta, va? Har hon en bil? Ja, det är hennes pappas bil. Hon har en Mercedes. Vänta, vad? En Rolls Royce. Säg inte att det är hans. Okej, så hon flexar nyss sin Mercedes. Om han har en Rolls Royce förändrar det allt. En chaufför? Nå. Han har en bil för typ 5 miljoner och en chaufför med vita handskar. Han har vita handskar. Säg inte att... Don't tell me you wore that helmet all day. I'm starting a new trend. Okej, det är hans pappa. How are you supposed to meet a girl like that? You know what's at stake. Okej, hans pappa verkar sjuk. Han har någon sån här grej som han inte kan andas, eller han kan, som gör att han kan andas. You see this? They're starting a revolt at the company. This is why you need to get your act together and find yourself. Yo, varför fötterna på matbordet? Yeah, Dan. Ew! Okej, jag vill se hans ansikte. Jag vill se hans ansikte. Just because you're going to school with those public school kids doesn't mean that you have to act like them. Yo, man kan inte ha fötterna där. Man äter på matbordet. Man kan inte ha fötterna där. Ew. Done with your newspaper. Can I have the comics? Okej, varför blockerar hon ansiktet? Kom igen. Oh my god. I need you to start taking this seriously, son. I don't know how much longer I have left. And James, the VP of the company. Och det verkar som pappa kommer dö snart. I need to convince the shareholder that he should be CEO. I need to know the company is in good hands before. Han måste ta över bolaget innan pappan dör. Det där är sjukt. They won't respect a young bachelor. But they will respect a family-oriented young man in a relationship headed towards marriage. What? It shows stability. I heard there's a dance coming up. Han är typ lika gammal som mig. Man kan inte gifta sig när man är typ så här 18. I have a successful friend
with a daughter I can introduce you to. Excuse me, sir. Huh. I am so sorry to interrupt, but I have a recipe that calls for 350 milliliters of heavy cream. How okay. much is that in cups? There's 236.6 milliliters in a cup. So what? Hur kan hon där? One and a half cups. Okej, hon är fett smart. Hon borde ta över bolaget istället. Exakt. Actually, Dad, I've been meaning to talk to they you about... wouldn't respect a young bachelor. Do you think they'll take a girl seriously? Whoa! What if I'm a girl? It's not about what you are, it's about who you are. Whoa, vänta. För att hon är en tjej? Var är jämställdheten i den här filmen? I know the company inside out. Eleanor. This is... Hon jobbar på bolaget, hon kan allt om bolaget, hon är fett smart, vi såg det nyss, hon visste vad en cup var, jag har ingen aning vad en cup var, och som ni vet, jag är världens smartaste människa. Okej, det är inte sant, men hon verkar smart och hon borde ha bolaget istället. Det är en konversation mellan männen av huset. What? Dad, I'm still just a... Okej, det där är bara diskriminerande, om jag skulle vara henne, jag skulle bara... Helt ärligt. Oh my god, kan vi inte bara se hans ansikte? First period of English, second history. Och vänta, hur kan hon hans schema? Okej, hon är bara för smart. Hon är Einstein nivå här. Memorize some pickup lines and stop wearing that helmet. Det håller jag med om. Jag vet inte, varför han på sin hjälm? Good morning, Bookside. Jag tror han sa tidigare att han skulle starta en trend att ha på sig en hjälm. Jag vet inte hur länge det kommer hålla. Kiron ska ha en dans. Let's go, dans! Lite ta... Oh! The Rizzler! Oh my god, the Rizzly Bear! Oh my god, kommer han fråga honom? Jo, han kommer fråga... Åh, nej. Åh, nej, jag trodde han skulle fråga han med hjälmen. Nej! Rizzly Bear, let's go! Som jag, let's go! Okej. Okay. Jag tror han ska fråga någon. Ska han fråga henne? Let's go. Du klarar det här. Du måste bara gå upp med confidence. Självsäkerhet. Kom igen. Du har det här. Yes, let's go. Hej, kan jag dansa med dig? Excuse me. Would you like to go to the dance with me? No thanks, weirdo. Okej, men han har på sin hjälm. Man kan inte ha på sin hjälm. Okej, varför har... Hon har alltid någonting att säga. Nobody asked you. Hey, I'm sorry. You're right. Jo, alltså hon typ flirtar med honom. Kolla, det kanske bara jag, men alltså low key, hon flirtar typ med honom. Hon vill alltid snacka med honom. Även så här, du är så weird, du har på dig hjälm. Mannen, hon gillar honom, jag säger nu. Hon gillar honom 100%. Give advice to someone who's so hard-headed. Så hon tar på honom, alltså... Jag vet inte vad som kommer hända, men jag säger det nu, hon gillar henne. Om du också tror det, gilla den här videon. Ha? Huh? Hon så leker med håret. Probably a better luck if you took off that helmet. Unless you're like super ugly on the inside. Oh, wait, I have an idea. Why don't we find out? No. Stop. Yo. Okej, jag vill ändå se det här. Oh my god, han är så snygg. Let's go. Okej, va? It's Carter and Kim. Aha, han är känd. Vänta. Dad is a millionaire. Alla tjejer lämnade a magazine even called him the most eligible bachelor. Sin pojkvän eller vad man säger. Hey Carter. I was just kidding earlier. I'd love to. Oh my god, nu kommer hon tillbaks. Okej. Han springer iväg. Han vill inte vara med längre. Varför ser hon så klurig ut? What's going on? I didn't know we were gonna have company. Yo, varför är hon hemma hos honom? What is she doing? Alltså, hon är skum. Jag såg att hon gillade honom. I was telling you about. Oh. Look, I think we got off to a bad start. I didn't realize you were like me. And I definitely didn't realize what you were hiding under that helmet. Yo, what? Which I brought back for you. Ey, okej, den här tjejen, alltså hon är för skum. Hon snackar skumt, hon pillar med sitt hår på ett skumt sätt. Jag gillar inte henne, jag kryper i kroppen när hon snackar. By the way. Right. Well, I'm gonna go do my homework now, 'cause I'm... Wait! Don't be rude to our guests.
Okej, så jag tror pappan vill att hon, att han ska gifta sig med henne. Mannen, gör det inte. Carter Day Kim, gör det inte. Sit. Have dinner with us. Mm-hmm. Ey, hon är så skum. Alltså hon är så skum. Okay. Jag bara, slå henne. So, how are you liking Bookside? Like, I love how... I hate it. Yo! I mean, I convinced my dad to put me back into private school. I mean, it's so hard being around poor people. Va? Ingen håller med om det där. Ingen håller med om det där. Nej, jag vet inte vad du menar. Nej. Du kan inte låta henne komma undan med det. Ja, ah, ah, 100%, 100. Mannen. Okej, vad han gör. Han gör en animering av henne som en jävel typ. En drake eller vad det var. Okej, det där är skum. Han är också lite skum. So, what did you think of Amber? Mannen, jag gillar inte Amber. Eh. She's pretty. And comes from a very successful family. Mm-mm. What could you possibly be hesitant about? Dad, the whole reason I wanted to go to public school is because I wanted to be normal, to fit in somewhere where nobody knows who I am, so that they can like me for me. Carter Day. Det var därför han hade på sig hjälmen, för han ville inte att alla skulle så här behandla honom som en kändis eftersom han är det liksom. Him, not the model who comes from a wealthy family. Before Amber realized who I was, she was mean. Alltså kolla, jag tror hon bara flörtade med honom, helt ärligt. We have nothing in common. Okay, this. If circumstances were different, we would allow you to date around longer. But we don't have. Fast alltså, alltså kolla, om du ska vara en, om du ska vara gift med någon, du ska ha en relation med den hela livet, då kan du inte, alltså du kan inte hitta din fru på liksom två dagar. Alltså det där är aldrig bra, även om det handlar om bolag, bla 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 bla. Man ger bolaget till systern och låt honom leva sitt liv, helt ärligt. Have that luxury and it's up to you to keep up the family image even after I'm gone. And Amber, she's the perfect wife. I don't even like her. Nej, verkligen. Like, how henne. Is this fair to me? Why do I have to be with someone just because you have to... Alltså det där är fett jobbigt, för han kan sätta så mycket vad säger man? Pressure. Han kan sätta så mycket pressure på sin son för att han håller på att dö, och då måste hans son typ lyssna på honom. Så det är fett jobbigt. Look, I'll give you one more week. Alltså, en vecka att hitta sin fru går inte. Pappa, det går inte, okej? Okay? If you can't find anyone, you and Amber are getting engaged. I've already spoken to her father about it. And he's agreed. As my only son, de tvingar dem gifta sig. I need you to do what's best for this family. Mannen. Soon, you will be the man of this house. Jag skulle också suckat. Bra svar. Okej, nu är dansen här. Vem ska jag dansa med? De bara lämnar sina killar. You look like so good in that suit. Thanks. Yeah, you look so fine. How much does that suit cost? Do you want to dance with me? No, please dance with me. I wore this dress just for you. Yo. Yo, what? De jagar honom. Alltså det här är typ så jag lever, alltså helt ärligt. Folk bara jagar mig. Nej. Jo, han behöver gömma sig för tjejerna. Det där är galet. Det där är på en ny nivå. Okej, vad ska jag göra nu? Va? Hur? Alltså va? Okej, det är crazy. Okej, vart är jag nu? Nu är jag i klassrum. Det var någon där, nej? Okej.
Yo, what? What are you doing here? Oh my god. I'm not really big into school dances, but my mom made me come, so I came in here to draw. Mmm. De båda ritar. Det här är hans fru. Jag säger det nu, det här är hans fru. Hon var snäll från början, det här är hans fru. Det är fågelbo hårtjejen. Det var vad den här taskiga tjejen kallade i alla fall. I love anime. Yo, anime, let's go. Even though my dad has different plans. Sorry to hear that. So, are you gonna answer my question? Hmm? Vad var den fråga? If you're okay. Aha. Oh, yeah, so... Ah, oh, nej, det var bara typ 10 tjejer som jagade mig och ville kyssa mig och dansa med mig. Ja, oh, nej, okej. Okay. I kinda got bombarded by a bunch of girls when I showed up to the dance. So I'm hiding in here. That's cringe. That a bunch of girls are falling all over you even though they barely know you. Det är sant. I'm sure you're a great guy and all, but... Det är sant, det är sant. I never understood that. Like, falling for someone you've only seen on the screen of a movie. Kolla, det är det jag säger. Man måste lära känna personen. Speciellt, alltså han ska gifta sig med en människa. Han måste känna henne innan. Alltså det går inte annars. You're on the cover of a magazine. Okay. So there's like... Han tar illa upp, ja. Way to not sound egotistical asking this, but... Do you know who I am? Jo, han tar illa upp. I've heard rumors, but... Really vet du ens vem jag är? By any chance, would you want to go out with me? Let's go! Jo, alla tjejer kommer avundsjuka, kolla. Alla tjejer. För kolla, de tänker så här, åh nej, det är den där skumma tjejen som bara gillar att rita. Hur kom han med honom? Man, alla är avundsjuka. Let's go! Alltså hon är så skum! Hon är så skum! Jo, vad gör hon? Hon så här hemsöker honom typ. Yeah! Bra musik! Oh my god! Yo! Yo! De är ju tillsammans nu och allt alltså. Ett e-mail. Yo, let's go! En Superman-tröja! Okej, milkshakes. Alltså jag har inte druckit en milkshake på typ 5 år. Jag blir sugen på det alltså. Oh my god. De måste ta bild. Han vill inte ta bild. Är det där jobbigt? Han vill bara dricka sin milkshake, kom igen. Jag tror hon blir så här fett obekväm. Nej, de gömmer sig för... Yo, what? De bara jagar honom, det där är galet. Blomma, ge inte henne. Stoppa hennes öra. Så här, här. Okej, de är faktiskt väldigt söta tillsammans. Jag är glad för dem. Jag är glad för dem. Gilla videon om du tycker de är söta tillsammans. Okej, vad händer? Oh my god, okej, det där var en fin klänning. Let's go. Och där var en snygg skjorta på honom också. Oh my god, vilket hus. I've never even been on this side of town. Are you okay? I feel like a Walmart person in a Louis Vuitton store. Nej, den där klänningen är snygg. My family does not have this kind of money. Don't worry. Everything's gonna be okay. You'll be fine. Jag är inte säker på det alltså. Jag tror pappan kommer bli sur. And then I walk into the room and she's like alone drawing and then det var så de träffade varandra. Oh man. Pappa ser inte glad ut. The dance is a good idea. Yeah. Hon ser glad ut, inte pappan. Zoe. What do your parents do for a living? Nej. My dad's a janitor and my mom's a cashier at our local supermarket. Vad är det för reaktion? She's one of the top students in her class and a super talented artist. I've always admired artists. Yeah. What's your discipline? I do comics. I really like drawing them, writing the stories. If you don't already, you should utilize social media as a marketing tool.
Since you have a niche, I'm sure you'll find a loyal fan base. TikTok is a great way for you TikTok, to let's go. Short videos. Jag har gjort TikTok videos. Jag har också gjort Instagram videos. Jag har också gjort YouTube. Jag har gjort allt där. Alltså jag gör redan allt där. Make sure you focus on engagement, not just how many followers you have. Wow, that's really good advice. Sant. I want to become a successful comic book artist, so I'll definitely keep your tips in mind. Jag tror på henne. Foolish goal. Va? Especially for a young woman like yourself. Okej, jag gillar inte den här pappan längre. Jag bryr mig inte om han kommer dö. Jag gillar inte den här pappan längre. Okej, chilla, okej? Det är dåligt att dö. Man ska inte dö, liksom. Det är dåligt. Då kan man inte leva längre. Men han är bara fett taskig. Your dad's a janitor? Your mom is a cashier? Okej, men hon kan inte styra vad sina föräldrar jobbar med. Och vem vet, de har kanske haft det tufft. Man kan inte döma folk sådär. How do you really expect to be successful? Ja, hosta nu. Jag ska. Excuse me. Nej. Varför är han så arg? Dad, why would you say that? Oh my god. You are not allowed to see that girl anymore. Va? She's not good for you or this family. Let me guess, because nee. Your parents are millionaires. Carter, you know I don't have much longer. I want to see you with somebody who isn't going to drag you down. What is she going to do for you? Man, hon är bättre än Amber. Amber är skum. Hon så här, spionerar på honom. Plus att hon är fett taskig. Enjoy your sunshine on a rainy day? I'm only trying... Are you okay? I'm gonna go check on Zoe. Zoe, are you okay? Jag tror hon flydde ur fönstret. Can we just talk? Hon är inte där, kompis. Mm-mm. Zoe? Nej, jag sa ju det. Hon flydde. Spring efter henne! Spring efter henne, spring efter henne, spring efter henne. Jag tycker Zoe är snäll. Hon verkar som en bra tjej. Men pappan är fett taskig. Look at him. He's walking around like he's the new CEO already. Razors. Good thing your son finally came around to my Amber. Nej. De har tvingat honom vara med henne. Besides shopping, do you have any other interests? Like, I love comics. Animation. Jag tror inte hon gillar det. Like cartoons? Yeah. Are you kidding me? Cartoons are for kids. You're about to be the head of a major firm. Okej, hon är fett taskig. Let's just talk about something else. Like our wedding? Alltså de är typ... De är nästan barn. I've decided I want a destination wedding. What do you think of Coconut Cove? Wait, that's a man-made island. No, I'd prefer if we chose a different location. When they constructed that island, it hurt a lot of the marine wildlife. Besides, my dad is really into environmental protection. It's actually one of the main pillars of our company, so it wouldn't really feel right to get married somewhere like that. No, it makes sense. Okay. I mean, I'm sure they just put that on their mission statement to make them sound good. Yo, I mean, what? Nobody really cares about the environment. And besides, okay, hon är... imagine the photos that we would get. Okay, hon är typ ond, alltså helt ärligt. Hon är ond. Det är min slutsats. We're on the beach. We would look so good. Alltså hon bryr sig typ inte om något annat än att se bra ut. Vänta, nu gör systern här Sudoku. Jag vet inte varför hon gör Sudoku, men hon är smart. Wow. Smarta människor gör Sudoku. Min farmor brukar göra Sudoku och hon är smart. Så smarta människor gör Sudoku. Good at that. I can barely finish a beginner's puzzle, but you're breezing right through. I'm Eleanor. And Jo, varför? You are? Oh, Jen, founder of Chromablend, and biz partners with the VP of this company. We just closed a really big deal recently. It was a really good one.
You know, that Rolex looks really nice on you, Jenny. Why, thank you, James. Ja, hon har Rolex. De är fett dyra. Okay, so maybe we're more than just business partners, but shh, okay. Don't tell anyone. Så de är typ... You said chromoblende, right? Mm-hmm. I thought I read an article that your paint contains lead. With our environmental standards, I don't know how you'd be able to close out a deal with us. You're right. I tried to close an account with this company for years. I couldn't figure out a way in. That yo. Is until I met James. Yo, vad händer där? Okej, så hennes bolag är jättedåligt för miljön. Och bolaget som den här snygga grabben, eller vad man ska säga, äger. De är jättesnälla mot miljön. Så nu har hon typ fuskat sin väg in för att arbeta med bolaget. Och det är inte bra. But why would James agree to... Well, kickbacks, of course. Why else? You know, I give him 10% in cash. Oh my god, de försöker bara tjäna pengar på allt. He gave me this watch. Han fick en Rolex för det också. Det här är shady business. CEO of this company. Oh hey, I might even be able to cut you in. What's your position here again? Excuse me. I have an announcement. Okay, nu kommer hända någonting, tror jag. Någon stort. Thank you for joining me for this momentous occasion. Tonight, I stand before you not just as the CEO of this esteemed manufacturing firm. I am also standing here as a proud father. Det är inte bra, de kan inte bli tillsammans. Nu måste du gå upp där och bara, nej, jag vill ha tjejen som gillar att rita istället. Och hon gömmer sig här inne. Så ska jag nu. And commitment is set to marry the daughter of a big business tycoon. This union is more than just a merger of hearts. It is a beautiful alliance. Nej, håll med henne. That will be mutually beneficial to both our companies. Vänta, det är blommorna plockade. I am confident. Hon kanske gömmer sig. Carter at the helm, supported by this powerful alliance, Kim's manufacturing will continue to flourish. Therefore, I am honored to announce the new CEO of our company. My son. I can't do this. Yo, what? I'm sorry. Vänta, vad händer nu? Excuse me, one moment. Han tar inte emot verkställande direktör i rollen. Carter, what are you doing? Get back in there. No. Han vill inte vara med den här tjejen. I'm sorry, but dum. This isn't for me. If you don't, han vill rita med sin flickvän. I don't want to marry Amber. I don't want your company. This isn't what I want. And I can't keep pretending like it is. Man kan inte låtsas vara någon man inte är. Då kommer man bli ledsen. I know how important the future of your company is. I really do. But what about my future? I'm more than just your son. I'm my own person. I want to marry Zoe. Someone who sees me for me, not... Okej, även om man vill marry Zoe, det är så här, det är väldigt tidigt. Kan vi inte bara sakta lite i backarna? Carter Day Kim, the model son of a millionaire, but Carter, the guy that wants to work in animation. Make cartoons. Yeah. Please. Come on. I need you to accept that. Nej, jag kommer inte göra det. Even think about taking my Rolls Royce. I wasn't planning. Allt han tänker på är pengar. Det här går inte. Ja, hon är ledsen. Videot här. Han har skickat en video. Yo, what? Är han hemma hos henne nu? Han bara skickar en video. Kom hem till henne. What? What are you doing here? Shouldn't you be at your dad's company party with Amber? No.
I'd rather be here with you. Can we talk? What's there to talk about? I heard what your dad said about me, and you didn't stand up for me, so I knew where your heart was. Well, I'm standing up for you now. Zoe, I turned down the CEO job in front of the entire board, and then I came straight here because you're the one. Det där är Rizzy. Not the company. Not Amber. Mm-hmm. You. Well, are you sure you want to do that? I mean, you're about to inherit... Annars skulle han inte vara här! I've never been more sure of anything else in my entire life. Let's go! You're the first person to see me for me. Why do you ever want to give that up? So will Carter! Aww. Wait. Who's gonna be CEO now that you've turned it down? Nej. Probably the VP, James. Inte han! Take over the company ever since my dad. Oh my god, han kommer förstöra hela bolaget. No, we can't let that happen. I have a better idea. Huh. Vet ens hon vem den här James är? Well, in light of tonight's events, I'd like to take this opportunity to urge the board to hire me as a new CEO of this company. And clearly, yo, what? Henry is not fit to continue serving as Kan man ens göra så där? I mean, between his declining health and lack of leadership. I mean, what kind of leader can control his own family? I mean, his own child isn't even capable of what? Running this company that he's built? It's not true. Hon är modig. And you are? Carter isn't Henry's only kid. And I think Eleanor would make a stellar CEO. Yes! Sisten! Smarta sisten, snille sisten. What would Eleanor know about running a company? Hon har jobbat där, hon är typ smarta. Så hon satt och spelade Sudoku när du satt och höll på att lura folk. Så hon är bättre än dig. She's just a girl. It's not about what you are. It's about who you are. Let's go. Isn't that right, Eleanor? Okay, varför är det så mycket diskriminering för att hon är tjej? What? That's right. I might be just a girl, but that doesn't mean I don't know how to lead. Mm-hmm. Säg till han. Since I've been with this company, I've implemented lean manufacturing principles to optimize production, reduce waste, and enhance efficiency, as well as establish partnerships with key suppliers to ensure a stable and reliable supply chain. Eleanor. Och vad har du gjort? But I'm actually doing things that's saving millions, such as negotiating various favorable contracts with suppliers and to like the contract you signed with ChromaBlend, the company known for having lead-based paint. I don't know what you're talking about. Don't play dumb, James. The founder herself told me make a 10% kickback. Isn't that right, Jenny? Ooh. Why else did you buy her that Rolex? Ooh, där satt hon dit honom. Okej. Okej, han vet att han har förlorat. Han borde bara gå ifrån nu. Hejdå, hejdå. Back to the lobby. Hejdå. Since assuming the role. Okej, blev pappan bara bra nu från ingenstans? Fejkade han allt det här? CEO, the company has experienced robust revenue growth and improved profit margins. Yes. With a focus on strategic growth and more importantly, its admirable environmental objectives. Let's go. Eleanor Kim has successfully led the company to new heights. Eleanor, jag visste att hon var smart. Proud of you. I'm sorry I ever doubted you. Det borde du vara. I don't want to say I told you so, but... That's fair. Hey, you're not going to come after my position now that you're on the up and up, are you? After seeing you take James down, I wouldn't dare. I'm happy being the new VP. Oh, that reminds me. I also have something I need to boast. Okay. Carter, stop. No. Oh my god. Har ritat någonting? Zoe got her first comic published in a newspaper. Yo, what? That's fantastic, Zoe. Congratulations. Let me see. Yeah. Vänta, han är ju med.
Det är han med hjälmen. I'm sorry for what I said to you, Zoe. I realize now, it's not about what you are. It's about who you are. But about who you are. Let's go. And you are an incredibly talented artist with a bright future. Like my son. Okej, så tydligen är den här tjejen rädd för mat. Jag visste inte ens att man kunde vara rädd för mat eftersom man typ måste ha det för att överleva. Men vi måste ta reda på vad som händer. Class, this is Hannah Hemmings. She will be joining our class. Okej, let's go. Hon är i ny klass. Sure, she's in the right class. Whoa. I mean, she's a little short for the sixth grade, don't you think? Hon ser lite mindre ut än de andra barnen faktiskt. Hannah happens to be a very bright student, so much so that she skipped the fourth and fifth grade. Hon hoppar över två klasser. My cousin's in kindergarten. Wow, okej. Okay. Okej. Okay. Han verkar bara som en mobbare. I expect each and every one of you to make her feel welcome. Exakt. Två klasser, hon måste vara fett smart. Take a seat right next to Kristen. Okej, hon verkar ändå snäll. Hon vinkar åt henne. Welcome to Bookside. Let's go. Don't mind Tyler. He's been an extra big jerk ever since we got our presentation assignments. I think it's really cool that you skipped two grades though. Verkligen. You must be a total genius. Verkligen. In addition to welcoming your... Jag har aldrig hört om någon som har hoppat över två klasser. Jag har hört om folk som hoppat över en, men aldrig två. New student, I have another very exciting announcement. Okay. As a reward for getting the highest standardized test scores in the county. Okay, hela klassen är smart. Awesome. Huh? Jelly donuts. Let's go! Jag älskar... Vänta lite nu. Okej, hon såg inte glad ut. Och hon ser fett... Okej, varför är hon så rädd för mat? Okej, det där låter ju äckligt. Ew! Okej, varför äter den så där? Ew! Okej, de gör det ju äckligt. Okay? I'm okay. I just don't feel like eating it because I didn't earn it like the rest of the class. No nonsense. Consider it a welcome gift. Varför vill hon inte ha den? Okej. Varför har han massa sylt runt munnen? Alltså han äter ju äckligt på riktigt. Vänta, hon skriver ner vilka safe foods hon har. If vänta. You're not gonna eat it, I will. Ew, varför är han så äcklig? Nej. Oh my god, hon spydde. Och han filmade. Ew, kolla, hans telefon är helt äcklig. Oh my god, okej, hon gillar verkligen inte donuts. Jag har aldrig hört om någon som spyr för att de har sett donuts. Hannah, let's pick up the pace. Och nu är hon trött för hon inte ätit någonting. It's what every grown kid needs. Okej, alltså vad är de springer? De sprang typ såhär 5 meter fram och tillbaks. Nej. Hon har inte ens pratat med de här, what? Okej, nu är... Okej. Ni kan ju vara lite schyssta i alla fall. Okej, men... Om hon inte gillar någonting, vad kommer hon äta för någonting? För det är tydligen är hon rädd för all mat. Okej, let's go! Hon har en kompis i alla fall. Okej, hon gillar inte det. I don't like sandwiches. Hon gillar inte mackor. I don't like lunch meat and I don't like tomatoes and I hate seeds. I get that. Seeds can be pretty freaky and lunch meat can be pretty nasty. Ey, jag ska inte suga. Den där mackan ser fett god ut. Jag skulle krossa den där. Oh my gosh. Okej, hon gillar det. Are you okay? Getting sick again? I'm so sorry. I didn't mean for you to feel sick. It's not you. I have ARFID. What's that? ARFID? A stomach bug or something? No. It stands for avoidant restrictive food intake disorder. I'm scared of just don't like certain foods. Hon är rädd för mat. Och det är typ en sjukdom på riktigt. You're a picky eater?
No, it's not that. Certain foods kind of make me sick. Wow. Okej, kolla. Jag vet att många av oss inte gillar specifik mat. Jag gillar inte surströmming. Jag tror inte många gillar det. Men det är så här, att spy bara av att se det, det är en helt ny nivå. I guess you're just like anybody else. I imagine some food or another making somebody somewhere sick, right? Det är dock sant. Yeah, I guess. But do me a favor. Please don't tell anyone. Because it's really hard to explain and I don't like to talk about it. Nej, det kan du fatta. We can talk about something else. För ingen, det känns som att ingen kommer tro på henne. För det känns som att hon har så här riktig sjukdom. Då kommer typ, om hon säger så här, nej, jag är rädd för massa mat. Ingen kommer typ tro på henne på riktigt. De kommer bara skratta åt henne. Is that what you're doing for your science project? My latest blockbuster just dropped. The Attack of the Jelly Donut. You're so annoying, Tyler. Just han filmade in henne. Okay, fine. Peace treaty. I'll take down the video. If we trade lunches. I don't want to trade. Come on. Nej. Like okej, hur kan man hur kan man inte gilla pizza? Okej, hans lunch ser fett god ut. Are you seriously gagging my lunch? You know what? Okej, det var I don't want your junk food anyways. Du ville nyss trada med henne. Like they've got some weird disease. And I wouldn't want your honey nut Cheerios anyways, because honey is just bee bugs. Ja, okej, det där är inte, det där är inte sant. Are just gross. Okej, jag ska inte suga. Hennes lunch ser dock fett god ut. The worst ship ever. Men jag skulle faktiskt ta hans istället. Trying to be nice, but never mind. I'm gonna get out of here before you barf again. Okej, det där måste vara fett jobbigt. Att såhär spy bara av att se mat. Det måste vara fett jobbigt. You okay? Oh my god, vad hände? A journal. I write which foods are my safe foods and which aren't. Vänta, hon tog bort. Hon tog what bort. What foods don't make me sick and which foods do. Ah, det är därför hon skriver ner det. Så hon skriver ner så här vilka maträtt hon kan äta. And it just got shorter. Hon tog bort en maträtt för att han tog på den. Okej, det där är taskigt. Hon kan typ inte äta någonting nu. Men det är så, om hon inte kan äta någonting, det är därför hon kanske är så liten. Det är kanske därför hon inte typ kan växa. Okej, det där är synd. Couldn't have been that bad, right? Worse. Do I have to go back? Well, didn't you make any friends? Hon vill inte ens gå i skolan nu. Hon gjorde en kompis. Hon fick en kompis. I alla fall. Okej, det där är synd. It makes me jag gillar inte den här grannen, han är äcklig. Well, you know that you're not a weirdo. Right? Hannah? You're not a weirdo. Nej. You're making great progress. I'm very proud of you. Du är bara rädd för mat. You've been trying new foods. I'm trying, but it's hard. It's impossible. I had a mentor that used to say, just because something's hard doesn't mean it's impossible. Det är sant, det är sant. But you're a lot more capable than you think, Hannah. Verkligen, jag tror på Hanna. Gilla videon om ni tror på Hanna. Right, listen, you're just scared, and that's understandable. It is. Alla är rädda ibland. But what's more important for you? Fear? Or what's on the other side of that fear? Det är sant. Oh my god, militärbyxor, fett coolt. This? I thought these were safe foods. Men såg inte äta dem längre för att han tog på dem. So that they were gross and I just can't get that out of my head. Okay. No problem. They're gone. Let's see. Is this good? Ey, fett okay. Snäll mamma ändå som så här respekterar henne och så här. Right. Hjälper henne liksom. Det där är ändå fett snällt av mamma. There you go. Oh, and I made some birthday party invites for you. You let's go, hon ska ha birthday party. I don't think anyone's gonna wanna go. Aww. Well, you don't know unless you try, Hannah. Hon tror inte någon kommer vilja komma till hennes födelsedagskalas. Det go där är synd. We'll see you later. Jag tror en kommer komma i alla fall. Hon fick ju en kompis. Quiet down, everyone.
let's get started. Okej, hon ser ju glad ut. Let's go. Tyler, do you have your presentation prepared? Presentation? Ooh. Your science presentation. Just det, han gillade inte dem. Right. That's right. Yes. So you do have your presentation and you're ready to present to the class? Jag tror inte han har sin presentation redo. I do. Men it's not with me. Oh, du glömde den hemma. Oh, it doesn't do you very much good there now, does it, Tyler? Hannah? Det är dock rätt åt honom att de skrattar åt honom. Okej, okay, okej. Okay. Blå och röd kemikalier. Okej, okay, let's go. Surface tension. My project is about surface tension of water. Ytspänning av vatten. First I have some water that I colored blue food coloring so it's easier to see. Okej. Okay. Now I'm gonna drop it onto the wax paper. Okej. Okay. Kolla, den stannar i en perfekt bubbla. You can see that the drops keep their shape. This is because of the surface tension. Okej, okay. Okej, okay, det här vet inte ens jag. Anna, can you tell the class what surface tension is? Mm, det vill typ jag veta. Surface tension is a thin film that forms on the surface of a liquid because of the attraction of the molecules. Okej. Okay. Now I'm gonna use some rubbing alcohol to compare. Okej, okay, så det här är alkohol. Åh, och den... You see the drops don't keep their shape. They sort of just spread out. That's because the molecular forces are less in alcohol than water. Mm-hmm. The cohesion is less and the surface tension is less. Okej, okay, jag ska inte suga. Jag vet inte vad hon snackar om, men det låter fett smart. Så jag bara håller med. Oh, Hannah. Let's go! Surface tension. She drops a bit of water on a piece okay, ska jag förstöra allt nu? And her teacher falls all over herself. Rito can't even eat a donut. Tyler. Jo. Do you have something to add? Jo, vart är din presentation? Awesome. I'm so glad you're impressed. You know, you're gonna have the chance to give your presentation again, and this time you'll have partners. Okay. Since you're already so impressed with Hannah. Oh. Maybe she can teach you a little bit more. But no. Oh, hon är två yngre än honom också. Be very educational for you. De ska ha en presentation tillsammans. Okej, okay, där kommer spra... Oh my god! Okej, okay, hon är faktiskt väldigt liten. Men det är nog för att hon äter lite, det där är synd. Oh my god, varför är hon så taskiga? Hanna är säkert bäst på det de ska köra. Vad ska hon köra för någonting? Okej, okay, vad ska hon köra för någonting? Dodgeball, let's go! Alltså jag var bäst i världen på dodgeball när jag var typ såhär 12. Nej, alltså på riktigt, jag var bäst. Jag kunde blocka allt, kasta på alla. Oh my god. Jag saknar dodgeball alltså. Gilla videon om du gillar dodgeball. Nej. Nej! Okej, det där gör inte så ont. Det är en luftboll. Eller det är en så här. Jag vet inte vad det heter. This isn't science class. Okej, okay, man, det där händer inte av en dodgeball. Alltså det där är lite överdrivet. Strength and size actually matters here. These guns are fueled by moon pies and jelly donuts. Yo, what? You're a weirdo. Yo, what? Okay, that bad. I was very specific with you about my daughter's condition and how delicate it is. And you have her playing dodgeball? I mean... Oh, I'm very sorry. Look who it is. Mrs. Candy Carrots, Donuts... Or moon pies. Vad är moon pies? Kan någon säga vad moon pies är? Jag aldrig sett det förut. How can you Nej. Expect anyone to go to your stupid birthday party? Huh. Probably wouldn't have any cake or ice cream because you can't eat that either. Nej, han slängde iväg hennes födelsedagskort. Oh my god. I don't want you to worry, okay? Everything's gonna be fine. I talked to the principal and this is not gonna be a problem anymore. Hur kan du veta det? You okay? Hur kan du veta det? Hi. Hi. You must be Hannah. Tyler's still at baseball practice, but he is so excited about working with you. Okay. Yes?
Yes, he says you are the smartest girl in his class. Okej. Okay. Okej, okay, så Tyler har sagt schyssta grejer om henne. Är det här Tylers syster? Oh, hello. That's Tyler's sister Cindy. Ja, det är det. She's not being rude. She has autism. She has a tough time with social interactions. De kanske kan här, hitta någonting gemensamt för båda har liksom. Can I talk to her? En svår grej. Of course. That would be nice. Typ. She may not be that responsive. Okej. Okay. You're welcome to wait for Tyler here. Jag tror hon kommer kunna snacka med henne dock. Oh my god. Oh, and can I get you something to eat? Skydiving. Oh, thank you. Are you sure? Positive. Jag skulle inte heller våga äta någonting hemma sen alltså. Det kommer bara vara jelly donuts. Och moon pies. Hi, I'm Hannah. It's okay. I understand. You don't have to be afraid of me. I get okay. kind of freaked out by new people too. It's hard sometimes, but as my therapist said, just because something is hard doesn't mean it's impossible. Mm-hmm. See those guys? That's hard. But that's different. They're not afraid. They're not afraid of anything. Well, they're probably a little afraid, you know? Jo, de but va- they still jump. Exakt. De gör det ändå. Nu Tyler hemma. Okej, vad händer nu? What are you doing? You shouldn't be bothering my sister. She wasn't bothering me. Follow me. Wow, varför blev jag så arg? Hon satt på att snacka, what? Skumt. Tyler's sister Cindy has autism. Oh, really? Did you talk to her? A little. She's nice. Nicer than Tyler. Mmm. What's on your mind? We were watching these skydivers. My therapist asked me what's more important, my fear or what's on the other side of the fear. Okay. Huh. I told Cindy and it seemed to work. Det är sant, det är sant. Hon sa att det var svårt. Mamma sa att det skulle vara svårt att snacka med Cindy, men hon gjorde det ändå. Skydivers as an example. Wow. That's very interesting. If people knew about my condition and could understand it better, maybe I wouldn't feel so weird about it. Det är sant. And, I don't know, maybe I could help other people with conditions feel better about... Mom, can we get a ring light? A ring light? En ring light? Sure. En ring light? Okej, vad ska vi göra nu? Ska hon bli en influencer? And why are you... all dressed up. Hannah inspired me. Hannah, the girl from my school, Hannah. Har hon gjort TikTok-videos nu? Oh my god, hon har det, visst? Let's go! 1000 likes, okej. Okay. Or avoidant restrictive food intake disorder. Which means I have to avoid certain types of foods because they make me feel very anxious to the point that I become afraid of them. Mm. It's hard to eat at all. And I get sick a lot and throw up if I eat something I don't like. Nej, det där sometimes I'll throw up for hours. I timmar! Okej, det där är sjukt. It's hard for me to gain weight and grow like other kids. Det är därför hon är så liten. To make things even worse, so I get picked on a lot because of my size. Mm. And people even shame my mom about not feeding me enough. Not understanding the situation. Det är sant, om folk förstår en situation skulle vara mycket... lättare för henne. I'm fighting every day to overcome my fear. But people don't understand that because food is all around constantly, I'm anxious all the time. Mm. I never know when I'm gonna get triggered. It's really hard. Det måste vara fett jobbigt att vara stressad hela dagen. Du vet but aldrig när du ska spy. Okej, hon kör sin ring light. I'm gonna challenge myself to try a new food every day. Okej! I'm gonna be trying frosted flakes. Let's go, Hannah. Let's go, Hannah. They smell kind of like churros. I also don't like how they're all different shapes and sizes. I also don't like the texture. The texture is a really big part of it. Du inte smakat. It's still a challenge, it's still scary, and it's still hard. But I've come to realize that just because something is hard doesn't mean it's impossible. Exakt. Here I go. Okej, nu ska hon smaka dem. Mamma kollar på. Ah, det var så hon blev inspirerad. Hon såg den här videon.
Så nu vågar hon gå ut och snacka med folk. Look, if you're here to make fun of me for... No, not at all. Okej. Okay. Actually, I'm here to say... Ska jag säga förlåt? Thanks. Han sa tack. For helping out with my sister. Okej. Okay. She saw your videos and got really inspired. Let's go. She had no plans of going anywhere, but now she's finally coming out of her shell. Okej, okay, let's go. Thanks to you. Don't mention it. I feel weird saying this, especially after the way I treated you. Ska jag säga förlåt nu? But I'm sorry. Let's go. I didn't realize. Okej, okay, kolla, han var taskig i början, men folk kan ändra på sig, okej? Okay? Folk kan bli snälla. You're overcoming your fear every single day until I thought about my own. Okej. Okay. What could you possibly be afraid of? Being han är nice? Också rädd för någonting. I deserve that. But no, it's not that. I don't like standing up in front of people. Det är därför han inte vill göra sin presentation. It's kind of okay, men hur kan man vara rädd för public speaking? För om man alltid typ mobbar henne så är väl det typ en form av public speaking. Embarrassing, but that's why I don't like group presentations if you haven't noticed. Okay, it makes sense. It makes sense. Maybe I could help with that. Okay. Okay. Yeah! Oh my god, han lär henne. Nej, hon lär honom. Hon hjälper honom med sina, med sin rädsla. Kom igen, du klarar det här. Okej, nu kör hon dodgeball. Får hon köra dodgeball? Let's go! Okej, hon blockar. Let's go! Nej! Han räddade henne! Let's go! Okej, okay, alltså är det bara jag eller är det där en fett liten gympasal? Alltså den är typ 2 kvadratmeter. Okej, okay, chicken nuggets. You know what? I kinda like these. Okej, okay, det går inte. Det går inte att inte gilla chicken nuggets. Gilla videon om du gillar chicken nuggets. Det är omöjligt att inte gilla chicken nuggets. From... Okej, okay, han är fett schysst. As you can see from our display, yo, we will be discussing the different types of cloud formations. The cirrus, the cumulus, and the... Yo, the cirrus, what? Aldrig hört om det. Okej, okay, hon har sina chicken nuggets. Animal chicken nuggets. Okay, for our final presentation, jag älskar chicken nuggets. This is ooh, nu ska de presentera. Anna, är han redo nu? Nej. Breathe. Det är han som ska ta den. Okej, okay, kom igen nu Tyler. Jag tror på Tyler, kom igen. I will be presenting. Let's go. Wonderful, Tyler. Go right ahead. So, today, as you can see from our presentation, we will be discussing the different types of cloud formations. Mm-hmm. The cirrus, the cumulus, and the shelf cloud, and andas. And the altocumulus. Altocumulus. The cirrus, also known as the cirrus stratus, personally one of my favorites, is this white, min favorit. Delicate, feathery type cloud. Hey, vad är ert favoritmoln? And that's it for today's presentation. Any questions? Let's go! Bra jobbat, Tyler. Jag sa att han skulle klara det. Boom! Burgershow! I got an A! Han fick A! I couldn't have done it without you, though. Let's go. I don't know about that. Well, I do. And I was wondering, if there's still room left, I would love to. Just det! Hennes födelsedagskalas. Oh. Only one person wanted to go, so... Aww. I just decided. Hon ställde in sin födelsedag. Anyway, congratulations on your A. Hur ska hon fylla år då? Nej. Vänta, vad gör hon nu? Ej, jag tror hon ska surprise henne. Varför funkar inte lampan? What? Kan man stänga av lampor? Hannah has a thriving to finally take guitar lessons.
I've always loved music, but I had this... Yo, okay. Thanks to Hannah, I could finally play 2 songs on the guitar. I used to be afraid to talk to people, but because of Hannah, oh my God, that is system. Get out of my shell and even go to my first party. Let's go. Terrified. Kolla, hon mobbade henne också. Hon kunde föra bort henne när hon ville sitta bredvid henne i lunchmatsalen. Hon har inspirerat många nu. I was afraid of jumping off the high dive, but after seeing Hannah's TikToks, I decided to take. Hon var också taskig mot henne. Now I'm going cliff diving with my uncle next summer. I was afraid of public speaking. Oh, hi Tyler. That was until Hannah came along. Let's Not only did she inspire my little sister, but she also helped me come along with my own fears. She's just truly an Verkligen. Amazing person. Hey, W-Hanna, W-Hanna. Thank you for how you've changed our lives. We wanted to give a little... Surprise! Let's go! Surprise birthday party! Jag har aldrig haft en sån. Men jag är glad att Hanna har det nu. Oh my god, det är många. 1, 2, 3, 4... Jag kan inte ens räkna. 30 pers. Hannah, happy birthday to you. Hoppas vi kan äta tårtan då. Let's go. Okej, kommer hon ens kunna äta tårtan? Är det en safe food? I guess people did want to come to your birthday party after all. Exakt. Nu ska vi se här. I baked it myself. Klarar hon tårtan? Den ser fett god ut. What? Jag skulle äta den där. Oh my god, jag älskar chokladtårta. Jag vet inte om hon gillar den. Okej, hur kan man inte gilla chokladtårta? What? I'm sorry, but... Hey, at least it's more for everyone else. Okej, det är sant. Men hon försökte i alla fall. Det är det som är viktigast där. Hon testade den. Och så skriver hon sin. Okej, let's go. Hey guys, I'm Hannah. Not only did I play the main character, but also this is my actual dramatized story. Nej. My daughter's been struggling with this eating disorder. Nej, det här är inte fake. ARFID for a very long time. Jo, hon har det på riktigt. Oh my god, jag får gåshud. Den här tjejen är så smart att hon får mig att se dum ut. Och som ni vet, jag är typ världens smartaste människa. Okej, kanske inte, men hon är så smart att hon får alla andra i klassen att känna sig helt dumma i huvudet. Vilket är ganska taskigt om du frågar mig. If each slice of pizza costs $1.20, how much does the entire pizza cost if there are 4 slices? Okej, så 4 pizzaskivor och om de kostar $1.2, då blir det typ så här 4,8. Jag vet att jag har rätt, okej. Vem är det som är smart egentligen? Okej, det kan inte vara hon. $5? Close. Hon skrattar åt henne. $4.80. That's yes. So how did you not get that? And you think it should be on my team? Annie, let's be nice now. We are all here to learn. All right. Bara skratta åt henne. Det där. Who can tell me what 16 plus 21 is? It's 37. 38. Please. Okay, jag var nära. Why? It's a waste of my time waiting for these dummies to catch up. Okej. Det är okej att vara smart. Det är till och med bra att vara smart. Men att vara taskig mot sina klasskompisar, då kommer man inte få några vänner. Hey, that's enough. This is your final warning. All right. Let's make it a little more difficult. Okej. Jag tror jag kommer klara den då, även om det är svårare. Okej, vad står det där? Annons! Okej. 45,5 All right. Plus 30 48,51 Sam and Alex, why don't you come up to the board? 75.51 Whoa. And 347. You and the other teacher might as well just hand me over the trophy for the math bowl. First off, please, remember väldigt smart. To raise your hand. Secondly, you know each class has to submit 3 students, so you'd be sharing that trophy. I don't need a team. Everyone knows I'm the smartest kid in 4th grade. I'll win it by myself. Okej, men det är inte kul. Det är inte kul att vinna själv. What? 57 plus 60 plus 91. 208. Ingen chans att du kunde det så snabbt. 54. Okej, den kunde jag också, säger jag. 3456 times 23.
Okej, den där är omöjlig att kunna i huvudräkning. 79,488. Okej, hon fuskar. Hon har min räknare eller någonting. Kolla, det måste hon dubbelchecka om det stämmer. Det stämmer. That's correct. I know now if you don't mind, I want out of this class because I'm clearly surrounded by people not my level. Wow! Okej. Okay. Thank you for being. Behöver inte vara taskig mot alla andra elever. Okej, här är mamman. Nu ska vi se vad hon tycker. To talk about how brilliant my little genius is. Oh. Actually, I wanted to discuss something else. I'm really concerned about your daughter's behavior. She's been demeaning towards other students. Verkligen. And it's harming their learning experience. Well, can you blame her? Wow. Okej, det verkar som dottern har fått det från mamman. I'm sorry. I'm saying it's not Annie's fault that she's light years ahead of her peers. Okej, men det betyder inte att man ska vara taskig mot alla andra. Special treatment for how advanced she is. I think you're missing the point. I don't think I am. Annie is an extraordinary child. Okej, det är sant. Det är hon. And you should be finding ways to reward her, not discipline her. Yes. She's very smart. Jag håller med. Hon är väldigt smart. But she can't continue to disrespect other students and talk without raising her hands. If you could help me... Help you what? Help you do your job? Whoa! I'm sorry, but this meeting is a waste of my time. Okej, den här just mamman like är inte schysst. Just being in your classroom is a waste of Annie's time. Whoa. Okej, men jag kan ändå fatta båda sidorna. Det på ena sidan, då är det så här, okej, hon är taskig mot alla andra, vilket aldrig är okej egentligen. Men å andra sidan är hon alldeles för smart för sin klass. Hon borde gå upp i klasserna så hon har svårare uppgifter. Men även då, det är ju inte okej att vara taskig mot folk i klassen liksom. Have a good day. I can't wait for my birthday party. It's so fun. Hon ska ha ett födelsedag. Hey, wanna come to my birthday party? Okej, jag tror att okay, stop. Like I said, den smarta tjejen inte kommer få en inbjudan. Nej. Det är så synd. Okej, varför är hon dubbelt så lång som alla barn? Hon är lika lång som läraren typ. Okej, är hon bara äldre än dem? Om hon är äldre än dem, då är det inte konstigt att hon är smartare än dem. Hon ser mycket äldre ut. Switch quizzes with your neighbors and pick up your red pens. Don't bother checking mine. I already know I got 100% of the questions right. Okay. Okay, det är folk som är så här, det är bara jobbigt one, att vara runt om the dem. The correct också. Answer is A. Question 2, the correct answer is C. Alltså, vad är det för miner hon gör? Hon är så taskig. Nora, is your brain broken? You got most of this quiz wrong. You don't have what? To be so rude. I'm not being rude. Jag håller med. Man I'm behöver inte vara så taskig. It's not my fault. She's dumb. Danny. If the shoe fits, wear it. These questions are so simple. Yo. This isn't even worth giving back to you. Okej, det där är över gränsen. Om någon sa det där till mig. What? Du skulle bli slagsmål. In the trash. That's enough. Va? Principal's nej, office. Nej, slänger det. Now. Whatever. Beats me in the class. Nej, hon är för disrespectful. I mean, this girl is just impossible. I don't even know what to do. Jag vet inte heller vad man ska göra alltså. Yeah, and she is absolutely no help. Hon får typ gå i skolan själv alltså, om hon håller på sådär. If only there was someone in her class that was smarter than her. What would that do? Well, it would give her a taste of her own medicine. Then maybe she would know what it feels like for someone to make her feel dumb. Det är smart. Så om någon i klassen är smartare än henne, då kommer hon inte kunna vara lika yes, arrogant girl. Längre. Det är smart. Class, we have a new student joining us. This is Malik Foster. Den här grabben måste vara fett smart. Let's all give him a warm welcome. Welcome to Bookside Middle. Hi Malik, welcome to the class. Why don't you hon ser inte glad ut. Fast hon vet inte att han är smart. Everyone clear your desks. It's time for a multiplication. Oh my god, jag var så bra på det. Jag var på riktigt snabbast i klassen på multiplikationstabellen. And to answer all the questions correctly, we'll get a prize from the candy jar. Nej, alltså jag var bra på det. Det var det enda jag var bra på. Now, our current record is held by Annie at 20.57 seconds. Det är snabbt. Let's see if anyone can beat it.
Unlikely. Okej, den här grabben måste ju vinna nu. Get set. Go. Okej, så 20 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Done. 7 sekunder. What? There's no way. Han dubbelt så snabbt som henne. Det där är sjukt. Wow. Var fick de den här grabben great ifrån? Job, varför är han så smart? These are all correct. What? We have a new record of 10 seconds. Dubbelt så snabbt som henne. Det där är sjukt. Which means I'm twice as smart as her. Han är dubbelt så smart som henne. Okej, det där är sant. Men Annie kan inte vara glad nu. 10 seconds is actually pretty slow for me. Your so-called record is pretty pathetic. Okej, så han behandlar henne precis som hon behandlar andra, så hon får smaka på sin egna medicin nu. So, the math bowl is just around the corner, which means we need to select our team, starting with the team leader. Okej, så måste who's interested in teamledare? Me? I'm obviously the perfect pick for the team leader. I'd like to be considered as well. After all, I did just break a record. No, team leader is supposed to be my thing. I know. Why don't we do a mock math bowl to see who the team leader will be for the class? Tävla mot varandra för att se vem som är bäst. How about we add some algebra to it? Just to make it algebra is svårt. Då lägger man in bokstäver i matte, då blir det dubbelt så svårt. But you don't learn that until like 8th grade. Exactly. Or we can add trigonometry, statistics. Man, jag har inte ens gjort calculus. That's okay. Algebra's fine. Jag tror inte hon har gjort algebra någonsin. Next class, we'll choose the team leader for the math bowl. Jag tror inte det här kommer gå bra för Annie. Next question. Okej, nu är det dags, nu är det dags. Solve for x in the equation 2x plus 5 equals 30. Okej, 25, 12,5. 10. Wrong, 12.5. Yes, let's go! That is correct. Okej, det kanske är jag som är bäst på det här. You're making this too easy on me. Okej, ska se om jag klarar de andra också. This question is worth 2 points. Okej, den här var 2 poäng. What is 3x plus 5 equals 2x plus 10. Yo! 5. X är 5, kanske. 5. That is... Let's go! Let's go! Det är jag som borde vara teamledaren. What? You can't keep up? I thought you were the smartest kid in school. Alltså, han beter sig precis som henne. Guess you don't know grammar either. Jag tycker typ synd om Annie nu. Det känns som det är mamman som så här får en att vara taskig mot alla andra. Ja, du ser läraren. Det är ju lärarens fel egentligen. Annie, listen. Just leave me alone. You're this upset that you lost, huh? Look, about Malik. It's not about him. It's about my mom. Jag sa ju det. Det är någonting med mamman. You don't understand how she's gonna react when I tell her I lost. Nej, hon kommer bli fett sur. And then I'm not team captain for the math bowl. She's gonna be really, really mad at me. She is. Hon gråter till och med. Does she get mad at you often? All the time. You see? Ever since I can remember... Nu är hon ännu mindre. Okej, nu är hon lika lite som alla andra i klassen. Very competitive. She wanted me to be the best at everything. Ready, set, go. Hon satt och gjorde den hemma till och med. Det är därför hon är så bra. Men det är ändå bra, det är bra att plugga hårt. Come on, Annie, that's not fast enough. You're not gonna win the competition. Men det blir inte kul om man gör det för mycket heller. Let's try it again, you've gotta do faster. Okay, ready, go. Hon satt säkert där i timmar. Hon gör en Rubikskub. Jag har aldrig löst en Rubikskub. Everything had to alltså be de är omöjliga om man inte... De är omöjliga bara. Jag tror de är omöjliga. Det är någon magi att man kan klara dem. 100%! Give me a 5! So proud of you! 100 gets ice cream. Come on, let's go. Hon är också taskig.
Men det är det, hon har fått det från sin mamma. Hon är nog inte taskig egentligen. Det är bara att hennes mamma... Det är bara att hennes mamma uppfostrat henne fel. Så att hon har blivit för... fokuserad på att vinna. Nej, vänta, vad hände? My ice cream. Come on, let's go. But as I won more, my friends started to avoid playing with me. Hennes vänner lämnade henne för att hon vann för mycket. Nej, det där är sorgligt. Hon har inga vänner. You're just sad because you win a lot. Alltså, det där är inte bra att säga om mamman, alltså. I'm proud of you. Det kommer bara leda till att hon aldrig har några vänner. So you see, she's gonna be really mad when she finds out Malik beat me and that I'm not team captain. Hela hennes liv är typ att vinna. I have a confession to make. Malik already had the answers. Nej, han fuskade. To all problems. Han var inte smart. Alltså, det var det jag tänkte, han var för smart. Why? Du kan inte klara det på 10 sekunder. I didn't mean for you to be this hurt and I'm sorry for that. Okej, det där makes sense ändå. I just wanted you to see what you've been putting all the students through every day. Vad fett. But now that I understand your story, I realize it's not your fault. Annie, I'm not sure if your mom has ever told you this, but life isn't about winning or losing. Det är sant. Det är sant. Man kan inte vinna livet. Det går inte att vinna livet. But my mom always told me if I'm not first place, I'm nothing in life. Well, what good is first place if you're not even happy? Verkligen. Om man inte är glad, då spelar det ingen roll. Kolla, hon har inga vänner. De vill inte ens vara med henne. No one likes me. Ingen gillar henne. Men det kommer gå att ändra på. Jag tror att det kommer gå att ändra på. Okej, en vecka senare. Okej, hon är med sina vänner nu. Hon blev team captain. Okej, det här är stora math-tävlingen, matte-tävlingen. Okej, då får väl en spelare att svara på den sista frågan. It has to be you. Varför? Right. Nu är de vänner med henne. Hon kanske har blivit snällare nu när hon snackar med läraren. Why don't you go? Va? No, what if we lose? Nej, hon låter don't kompisen worry. Köra istället. Just remember what we've been practicing. Hon är ju snäll nu. Okej, kom igen. Jag tror den här kompisen heter Mara. All right. Looks like we have Mara and Harrison. Mara. Answer the final question, which is. Okay, ska vi se. If each slice of pizza costs 125. Okej, 100. How much does the entire pizza cost if there are 4 slices? 5. $4.80. Nej. Incorrect. Det var svaret till första frågan i videon. Oh my god, hon tänkte inte ens. $5. That is correct. Nej, de förlorade. Men, det handlar inte om att vinna och förlora. Man kan inte vinna i livet. Livet är ett spel man alltid spelar. Man kan inte bara vinna det. Annie, what were you thinking? Nej. That should have been you up there. Nu blir mamman arg. You just let the boys win the competition. That's okay, mom. Visst, det är okej. As Miss Michaels helped me realize, it's not about winning or losing. The journey is just as important as the destination. Verkligen. Och nu har hon vänner i alla fall. My daughter's head with this garbage. I knew I should have had her moved out of your class. Please, explain to me. What is so great about losing? Det handlar inte om att vinna eller förlora. Thanks for letting me go up and do the math ball. Exakt, nu gillar de henne igen. If you're free this weekend, want to come to my birthday party? Hon blir bjuden till födelsedagskalaset. I can't remember the last time I've been invited to a birthday. Aww. Let's go. Hon har typ aldrig varit på födelsedagskalas. Okej, så den här tjejen kommer till skolan med en låda på huvudet och ingen vet varför. Är hon en zombie eller är hon världens snyggaste människa? Jag har ingen aning, så vi ska ta reda på det. Class, I'd like to introduce our new student. Her name is Hannah. Let's go, Hannah. Why she got a box on her head? Well, I'm sure she's just a little shy. It's her first dance. Okay, det är sant, that's det är sant. Not normal. Okej, wow. Hon har varit där i 5 sekunder och folk börjar redan hata på henne. Kolla, jag håller med den här tjejen. Det är faktiskt skumt att komma, liksom, varför komma med en låda? Det är väldigt skumt, men man behöver inte vara taskig. Fin. Is she like really ugly or something? Okej, hon tror att hon är fett ful. Vi får väl se helt enkelt. Okay, stop it, Abby.
Come on, Mrs. Johnson. You can't seriously think I'm the one with the problem here. I'm sure we can all agree. That girl's a weirdo. Okay, that's just alla skrattar åt henne. Wow. Sweetheart, do you want to go ahead and take a seat? Okej, men hur kan hon ens se den där? Hon har bara två små hål. Om jag skulle ha haft på mig den där, jag skulle bara ramlat och slagit med, så helt ärligt. Mr. Lee, when I had heard that Hannah was wearing a box, I thought it was temporary. You know, a fashion statement that these young girls go through. Värsta trenden alltså. It's going to be permanent. Jag borde också ha det. She used to wear a face mask at home. The box thing is new. You no longer need to know how to edit your videos. What? With one click, Powder will find all the best moments from your gameplay and... But I'm still hopeful that this is all just a phase. If it's just a phase, then... Så hon hade på sig en mask innan, men nu har hon haft på sig lådan när hon gick till skolan, antar jag. She's welcome to come back anytime. As it stands right now, this isn't going to work. I'm very sorry. Oh, måste ta av sig lådan för att gå till skolan. One day created such a stir that I couldn't get half of my lesson plans done. I'm sure you understand. I tried to explain it to Hannah's therapist. I tried to keep Hannah in homeschool for this reason. Oh my god. But she insisted that I tried. Hon har varit hemskolad typ hela sitt liv och hon går till en terapeut. Verkar som hon är en dålig sits alltså. And socialize her with other kids. Sir, if you don't mind me asking, what started all this? Det vill jag också veta. An experience that traumatized her a few years ago. Nej. You see, Hannah used to be such a lively and confident girl. Let's go. One day, she even met a boy named Alex. Aww. From that point forward, all she did was talk about this boy. Let's go, hon blev kär i Alex. I thought it was young puppy love, so hon har till och med ett armband. But I had no idea what was going to happen. Hannah decided to tell Alex she liked him in front of some other kids. Hi, Alex. I like you. Hon gav honom armbandet. Va? You're ugly. Va? Nej! Man kan inte säga så. Det är därför hon är traumatiserad. Hon tror att alla tycker hon är ful. Nej. Jag lovar att hon bara sa sådär för att de var nervösa. Nej. She was so hurt by those words that she refused to even look in the mirror anymore. Okej, det där kommer inte hjälpa oss. The only way she'll even talk to anyone now. Nej. Okej, bara för att en människa tycker du är ful betyder inte att du är det. Alltså, kolla. Han var bara taskig. Det var säkert hans kompisar som bara var nervös och tyckte det var lite roligt. Det där är inte okej. So you see, it's all because a young boy called her ugly and she believed it. That's what really breaks my heart. I wish you knew how beautiful she is. I am so sorry, sir, that Hannah has gone through all this. I hope the therapist's advice to put her in a new environment would help. It's better than her being glued to her blog. Man kan inte vara hemma hela dagen. At home all day. But either way, I understand. Thanks for your time. Oh, hur ska de lösa det här? Mr. Lee, I'll find a way to make this work. Tell Hannah I'll see her tomorrow. Okay, let's go. De ska lösa det. Jag vet inte vad de kommer göra, men... Hey, okay, butterflies. Så hon hade en blogg. Today was super tough. A lot of kids laughed at my box. Vänta, hon har inte lådan på sig nu. You know, the one I wear because I'm scared to show my face. Yo. I felt so small, and I just wanted to fly away. But then I thought of you guys, my amazing community. Yo, så hon är typ en kändis med sin blogg. Hon kallar dem butterflies, alltså fjärilar.
We're all unique butterflies, right? Everyone's got their own box or thing they're self-conscious about. My dad always says to me, a butterfly doesn't need to be told it's beautiful. It just is. Mm. That's why he calls me his butterfly. Okay, so maybe pappa one day I'll believe him. In the meantime, stay strong and keep fluttering. Let's go! Men nu har hon inte lådan på sig. Åh, oh my god. Hon har verkligen tejpat igenom hela hennes spegel. Det här är sjukt. Men vänta, om hon inte kan se sig själv, och vet hon ens hur hon ser ut? Okej, okay, hon ser inte ful ut. Kom igen, ta bara över masken. Okej, okay, jag undrar, vet hon hur hon ser ut? Och vet ens hennes pappa hur hon ser ut? Okej, okay, hon gillar verkligen fjärilar. Hon har fjärilar överallt. Hey, butterfly. Hon har fjärilar på sin mask också. Wow. Det går ju inte att backa nu på grund av rädsla och oro. Nu är det bara att ta tjuren vid hornen och köra fullt ut. Ja, men gör det. Okej, nu ska vi ha en seriös snack. Du måste ta av dig masken. Listen, honey. I just wanted to let you know that you're still going to school tomorrow, okay? What? No, Dad, please. You don't understand how mean those kids were to me. I just want to be home school. Men man kan inte vara hemma hela tiden. Man måste lära känna folk. One day you'll understand. This is to help you. How is me getting made fun of gonna help me? Alltså någon gång måste man ju komma ut i livet och prata med folk liksom. Jag vet om den där lådan är lösningen helt ärligt. So you guys think Abby's the hottest girl in school? Bro, without a doubt. Okej, det här är de coola killarna. She's a 10 out of 10. Här skulle jag hängt. No way. And this whole time I thought the rumors about the box-headed girl weren't true. Nej, kommer de ta av boxen? What are you hiding under here? Nej. Eller det kanske är bra. Alltså jag vill se hur de ser ut. Åh nej, jag kommer ta av den tror jag. Serious. It's either that or I dump this whole water bottle on your head. Nej. What's it gonna be? Han är en mobbare. 3, 2, 1. Wow. Look at this. Another masked loser. Han har en moppehjälm på sig istället. Babe, come on. Yo, de kan ju bli vänner. Let's go. Båda kör med maskeracet. Ej, varför? Han är fett skum. Nej! Nej! Ew. Nu måste hon gå runt med så här en blöt låda på. Oh my god, hon tar av den. Ingen chans. I know, I'm ugly. Yo, what? Hon tog av masken. Han sa inte ens att hon var ful. Oh, what a surprise. Boxen is back. Come on, Hannah. Let's box. Wow. Slå till henne. I got you a little present. Hon har fått en present. Let's go. Jag tror det kommer vara något dåligt. Oh my god. Now you're ready to be shipped off to another country. En postnordlapp. Hej, vad taskig hon är. Sorry I'm late. What's so funny? Nej, det där är över gränsen. All right. Sånt där gör man inte alltså. Well, även om man har en dålig in today's problem. Lesson, it will require all of us to think a little differently. Mm. Sorry, but I don't think Hannah's gonna be able to do that. And why is that? Well, she has a hard time thinking outside of the box. Okej, varför visste jag att hon skulle säga det där? All right, enough. Okej, det var ett bra skämt, men det är taskigt. Lägg av, sluta. Det är taskigt. Come on, Jason. Okej, kom igen. Haja! Haja! Beat him up. Nej! Lägg av. Take off the box and I will. Yo, kom och gör det. Kom och gör det för att rädda honom. Now he's gotta pay. Okay, I will. Nej, yes, yes. Jag vill se hur det ser ut.
Okej, varför är han blir slagen? Oh my god! Oh my god! Wow. You're pretty. Wow. Okej, let's go. Stop teasing me. Vänta, va? Han sa legit att hon var snygg. Okej, okay. Yeah, let's go home. Varför blir hon sur? Jag tror inte hon tror på dem. Vänta, det är han! Vänta, det där är Alex som han... Som hon var kär i. I had to take my box off. Oh my god. Long story. But the crazy thing is, han har kvar armbandet. This boy, he called me something I could never believe. Han kallar mig snygg. Oh my god. He called me pretty. Pretty? Va? Vänta, hon vet inte ens hur hon ser ut. Kommer hon ta av tejpen? I haven't looked at myself in the mirror in years. Va? Alltså det där. Det där making it. Vänta, va? Okej. Okay. Hon har inte kollat på sig själv i flera år, men hon har en webbkamera. Kolla. I don't even remember what I look like. Yeah. Kolla webbkamera här. Det här är en kamera. Varför har hon en kamera om hon inte sett sig själv? So, okej, hon hade en mask på sig liksom. I decided I'm going to post my first picture here. Ooh. To let you all see what I look like. And I know you guys will tell me the truth. So here goes nothing. Oh my god, hon ska ta en bild av sig själv. Okej, nu har hon sett sig själv. Nu vet hon hur hon ser ut. I alla fall. Okej, kommer det vara Alex? Kommer det vara hennes, vad säger man, pojkvän för typ när hon var jätteliten? Jo, okej. Okay. Wow. Du behöver inte på den där lådan. Kolla, det är han. Jag sa ju det. Nej, varför var han så taskig mot henne? Jo, han bara springer iväg. Just came to tell you that I'm sorry. Ja, 10 år för sent, kompis. I don't know why I said what I said. Nej, du kanske borde kommit lite tidigare. I guess back then it wasn't cool for boys to like girls. I really didn't mean to. Vadå, gillade han pojkar? Inte coolt att gilla tjejer. Jag kommer också ihåg på dagis, det var så här typ. You pretty? I said you're ugly. Man vågar inte säga att man gillar någon. I think you're the most beautiful girl I've ever seen. Let's go. I understand you hate me, but I wanted you to know. Okej, okay, nu är jag snäll ändå. Oh, and jag har ditt armband. Take care. Jaha, vänta. Han gav henne någonting. Han gav henne en present. Oh my god! Han har satt fjärilar på den. Den är ännu snyggare än hennes vanliga låda. Den var ju fin. Så om du ska gömma ditt ansikte, göm den med lite fjärilar. Yo, alla tycker hon är fin! Let's go, nu kanske hon äntligen vågar visa sitt ansikte. Jo, blöder hon i näsan? Kanske inte. Butterfly. Kom igen nu, fjärilen. Visa ditt ansikte för pappa. I know you've been through a lot the past. Han har inte ens sett henne. Han har inte ens sett hennes ansikte. So I decided... It's okay for you to go back to homeschooling. Men hon kommer inte vilja. Hon vill gå till skolan nu. I could work from home again. Kom igen. Butterfly. Hannah. Jo, hon tog bort all tejp. Yeah. Nu är pappa glad. Jag skulle också bli glad om jag var baba. Okej, vad kommer hända nu då? Hon har skrivit något på väggen. A butterfly doesn't need to be told it's beautiful. It just is. My knuckles are a little red, but that's about it. Okej, han flexar att han har slagit någon. Jag vet inte om det är coolt, men... Let's go! Oh my god, alla tycker hon är snygg nu. Bro, I still cannot believe how
how hot Hannah is. Yo, what? She's like a 10.5. Oh my god, hon har fjärilar på sina byxor. Det där är typ coolt. Even an 11? Okej, de säger att hon är 11 av 10. Okej, nu ska han rizza upp henne. Åh nej, sorry för att jag typ var fett taskig mot dig och hällde vatten på ditt... Mannen, man kommer inte tillbaka från det där. I'm Jason. Is it okay if I say I... Yo, framför sin flickvän, det där är galet. Jag vet inte vad henne hon hette, men hon blir sur. Mhm. Var tog din låda vägen? Away from Jason. Mm, hon är avundsjuk på henne till och med. To be honest, you look better with the box on. Mm, det där är en lögn, för hon vet att hon är snygg nu. Let's go, Alex! Let's go! Där blev han ägd. Is it okay if I sit? I promise I won't say anything mean to you. Yeah! Come on! Han har fortfarande på sig armbandet. Why are you staring at her? Hon är snyggare än dig! Hon är snyggare än dig! Okej, så den här ungen är en miljardär. Inte ens miljonär, utan miljardär. Och eftersom han är så rik kanske du tror att han är en av de populäraste killarna i skolan. Men du har fel, för han blir faktiskt mobbad av de andra barnen. Men innan vi tar reda på varför, om du inte har prenumererat, gör det nu, för då kommer du bli en miljardär. Okej, jag kan inte lova att du blir en miljardär, men gör det ändå, för man vet aldrig. Det kanske funkar. Oh my god, lunch! Jag är fett hungrig när jag ser lunch. I'm sorry, you don't have any credit. Jo, jag trodde han var miljardär. Han har inte råd med lunch. My parents said they do it. They must have forgot. Har han ljugit för oss hela tiden? Är han ens en miljonär? Miljardär. Han är 17 år gammal till och med. 17 år gammal miljardär. Here you go, man. Wow! $100 för lunch. I don't have change to break this. Okay. Do you have any smaller bills? Mannen, yeah, den här grabben. I can check in my backpack. Mannen, den här grabben har bara $100 lappar. Okej, okay, den här grabben ska också köpa lunch. Gissa att han inte heller kommer råd. Yo, sorry, alla är broke. You don't have any credit left. Do you have any cash? Han kanske inte är lika rik. Is there any way we can make an exception? Yo. My mom just lost her job and it's just been hard at home. Aj. I wish I could. You'll have to take it up with the school. Yo, han får inte käka lunch. Kolla, det är det som är bra med Sverige. Vi får gratis lunch i skolan. Även om den inte är så god hela tiden så måste man ändå vara tacksam för det. För man, om du bor i Amerika och din mamma förlorat ditt jobb och du inte har en pappa, då kanske du går hungrig. Did you have any luck? I guess I could apply the full 100 to your account. Really? Yeah. That would be perfect. Thank you, ma'am. Okay, han verkar väldigt snäll. Det är bra. Om man är rik ska man inte vara arrogant. You know, actually, can I also put a 100 on Cody's account? Yo! Are you sure? Oh, that's a lot of money. Då kan han käka lunch! Don't you think you should ask your parents first? Oh, no, they don't care. Jag är en miljonär. Miljardär, vad säger jag? Jag är miljonär. Nej, mannen, jag kan inte säga miljardär. Okay, thank you, ma'am. Thank you. Hey, ma'am. Hey, vad schysst. I added some cards to your account. Jo, vad är det där för dricka de får? Yeah, no, absolutely. Jo, då får du jordgubbsdricka. Oh my god, vad gott. Oh my god, jag vill också... Hey, yo, vänta, Aaron, what are you doing tonight after the game? Oh yeah, there's a party at Max's house. You should definitely come, bro. I want to, but I got that physics project due, so I should probably work on it, you know? Bro, come on! Are you serious? School over a party? Are you kidding me? Yo, what? Nah, bro, I'm playing! Okay, han kommer inte göra det där fysikprojektet. Han kommer på F. Hey, look, it's Clay. Oh my god, det är snygga tjejer i skolan. Let's go! Ooh. Det där ser inte bra ut. Yeah. Ooh, what are the chances you guys get back together? Oh, that's X. Man, I don't know. Yeah, she says I don't care enough about my future, blah blah blah. Okay, yada, han dissade nyss ett sitt skolprojekt för en fest, så
Jag tror hon har rätt. Yeah, she got pretty mad after I failed my last test, especially since she knew I was out the night before. What the typ heck, det du kommer göra ikväll. She's worse than your mom. Yeah. Well, anyways, it was good meeting you. You enjoy your lunch, Cody. Thanks, Garrett. Han är schysstare. Han verkar smartare. You have no idea. Life's just been not the best lately. Thanks. Ja. Yeah. Vad heter han? Jag vet inte vad han heter, men han är schysst. Talk to Aaron. No way. I gave him too many chances. Good. He doesn't deserve you. Mm-hmm. Now we need to find you a new guy. Yo, what? Varför okej, varför står han bara där? Maybe him? You're varför cute. Står han bara där? He's more than cute. He's hot. Mm, han är fett snygg. Yes, hey, go. Pause. Do you want to sit with us? No, what are you doing? Just trust me. Jo, han vill verkligen sitta med dem. Sure. Let's go. Thanks. I'm Claire. Yo, Aaron. It's like there's some new guy trying to swoop in on your girl. I'm Garrett. It's Garrett. Garrett, that's like she's attracted too. You gotta let this stand. Oh my god, but Aaron kommer snia. Aaron kommer snia. Hey, han kommer slå honom. What do you think you're doing here sitting with my girl? Aaron, stop. I'm not with you anymore, and we asked him to sit here. Oh, okay, so you like scrawny little pretty boys now? Is that your new type or something? Hey, yo, man. What? Okay, han är för taskig. Yeah. No, don't. Claire doesn't need to answer any of your questions, because like she said, she's not with you. Yeah, so you should exakt, stop there. Aaron, så gå härifrån! We're just trying to have gå tillbaka lunch. Och sätt dig ner. Mm. You better watch it back. Okej, han gjorde inte ens någonting. Vad, han är lame. Man, om det där var jag skulle inte vara. Just mad because I broke up with him. Which I don't get why it even matters. Because when we were together, the only thing he literally cared about was partying and having fun. Vem vill vara med en sån människa? Why is that? Han är fett arg alltså. Varför gör han? Varför är han så right. arg? A race car accelerates uniformly at 18 meters per second to 46 meters per second in 2.47 seconds. Who can calculate the acceleration and the distance traveled? Oh my god. Alltså jag gick nyss ut gymnasiet. Alltså fysik är det svåraste ämnet. Och jag tog bara fysik 1. Det är svårt. Aaron, why don't you come on up here and try to solve this? Jag tror inte jag kommer klara det. Oh, you should know this. Sitter och kollar på TikTok. Did you do last night's reading? He was at the arcade all last night. I saw in his story. Of course he was. All he cares about is having fun. Okej, okay, han kommer klara det. 100%. Transfer student. Everyone, this is Garrett Jacobs. Och bara, det är 563. Ja. He'll be joining our class for the rest of the year. Let's go. Oh, Garrett. I know it's your first day, so no pressure, but would you like to try and solve this problem? Yeah, right. As a pretty boy over here can actually answer. Sure. Mm-hmm. Va? Det är snabbt också. What? Utan någon uträkning. That is absolutely right. Great job, Garrett. Yes, Garrett is smart. Take some notes. Mm-hmm. And smart too. Oh my god, han utklassar Aaron alltså. Okay, där slår man. My goodness, Garrett, are you okay? What happened? Man, han snubblade. Aaron, did you trip him? No. I'm just really clumsy. Jo, va? Varför ser han sådär? Friendly say, reminder, han trippade mig, han är en mobbare. Your physics projects are due tomorrow. I have additional rubrics on my desk if you need one. This is a third of your grade, so make sure you try hard. En tredjedel av betyget, man måste verkligen fokusera. I didn't realize you were so smart. Hon gillar smarta killar. Borde hon gilla mig? vi fortsätter fokusera. Vad gör han? Garrett! Vem gör? Alltså ingen människa gör så här. Okej, hungrig och hemlös. Snälla hjälp mig. Can you spare any change? Jag tror Garrett kommer hjälpa honom. Please?
Forget I'm so hungry. Engel. Anything will help. Han kommer bara whippa ut 1000 spänn. Här. Let's go. Garrett hjälper hemlösa människor. Is this real? This is a lot of money. Are you sure you want to give me all of this? Yeah, I'm sure. Oh my gosh. You have no idea what this will do for me. Thank you. Jo, thank han you ändrar so hans liv. God bless. Eller i alla fall hans vecka eller dag eller någonting. Fett schysst. Fett schysst. Check this out. Hey, hey, yo, Gary! Yo, bro! Yo, you might be a pretty boy with a big brain, but you still take the bus home while I drive a BMW. No. That's what I'm saying, right? Look at this dude. Han inte ens köpt den här själv. Jo, vänta, va? En Porsche Cayenne med en chaufför. Man, he does have it all. Rich and smart. No wonder the girls like him. Yo, man, what? You know, he's a big guy on campus now. Let's go. Han ut. Okej, var ska de? Ska de jaga honom i bil? Hey, why did you guys pick me up? I said I was gonna take the bus. Mom? Dad? Dad? What? Can't you see I'm trying to take care of something? Theodore saw you and pulled over. You want us to look like bad parents and be like, oh no, it's okay. Gary will take the bus home like a peasant. Yo, what? I can't believe you're even complaining about getting picked up in a Porsche. So ungrateful. Yo, what? And the fifth thing to remember about not losing yourself after becoming a mom. Dad. What now? Jo, jag är inte på TikTok. Är det så man blir rik? Är det så man blir rik? Oh my god, då kommer jag bli rik för jag har en TikTok. Just messed up my video. Oh, I'm sorry. I didn't realize you were recording. Well, Kung Fu Panda 4 is coming out this Saturday and I... Kung Fu Panda! Sure. Do we'll leave some more cash for you. Now, if you don't mind, I... Oh, no, I meant all of us go. Mm, let's together. Go. Familjeaktiviteter. No, det är jättekul. Even if I wanted to, which I don't, I'm hosting a party for other mom influencers. Jo, varför är hon så dryg? Mom influencer? Okej, det är som om hon blir rik, antar jag. Mamma, kan du bli mom influencer, eller? Mamma inte Emma. Right. Yeah, no, I totally get it. Well, Dad. Jo, jag heter pappa. Would you want to go watch with Jo, han lyssnar inte ens. Dad. AirPods Pro. Dad. What? AirPods Pro. Did you say I'm trying to work? I was just wondering if you wanted to go watch a movie with me on Saturday. No, I have golf on Saturday. You know how important that is for my network? Yo, okay, han har ingen kontakt med sina föräldrar. De vill inte snacka med honom. That is crazy. You guys literally never have time for me. Oh, stop your complaining. That's all you ever do. Do you realize how good you have it, kid? I'm not saying I'm not grateful for everything I have. I just wish we could have more family time. You know what I wish? Mm. I wish I could just record one video in peace. But I guess that's not happening tonight. I'm gonna try again in my room. Honey, wait. He's about to leave. Mom. Happy now? Look what you did. Dad, I'm sorry. I didn't mean... What? Jo, allt de här föräldrarna bryr sig om är pengar. De vill inte spendera, de vill inte ens prata med honom. De blir bara sura. Oh my god. Lisa, okej. Okej, man kan vara tacksam för att hans föräldrar har mycket pengar, men det är inte det som spelar roll. Det som spelar roll är att han får vara med dem. Now do you understand why I used to always say I didn't want to have kids? Well, if I could Jo, go back and... va? Hon säger att hon inte ens vill ha barn. Det där är över gränsen. I change everything I would. But that's not... Han sa att han skulle gå tillbaka i tiden och ta bort sitt barn om han kunde. Va? He doesn't even have any friends. It's embarrassing. That's why he always wants to be around us. Oh my god, föräldrarna ska ju vara dina liksom vänner också. No. I miss our life before him. All the trips we used to take, dates we'd go on. Sure. At least he didn't ruin your body. Now my modeling dreams are forever over. I wish he was never born. Va? Okej, föräldrarna borde hamna i fängelse, för det borde vara olagligt att säga något sånt där. De önskar att han aldrig var född. De säger att han är ett misstag. Oh my god! What are you doing? Vad gör du? Do you need help?
Nej. Gullig hund. Can I pour you some, sweetheart? I mean, now that we finally have some peace and quiet, I wouldn't mind having a glass of... Okej, man kan inte vara sur på sitt barn för att han går in i sitt hus, alltså. Sorry, I left without saying anything. Förlåt för att jag kom in the i huset. The only thing you should be apologizing for is coming back so soon. Yo, what? Okej, de här föräldrarna, alltså, de måste bli satta i fängelse. Hey, Garrett, I forgot to tell you in class yesterday, but you don't have to do the physics project. I am omitting it from your grade. You just joined our class. Oh, okay. Yeah. Thanks, Miss Peters. All right, I get it. I get it. Hey, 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 would you just stop walking away from me and talk to me for a second? No, that's the problem with you. Pojkvännen och flickvännen bråkar. You literally never change. Okay, Claire! Har han gjort sitt fysikprojekt ändå? Oh nej. Oh nej. You gotta keep your googly eyes to yourself, pretty boy, before I rearrange your face. Kommer jag slå honom? My girl. Next you show me up in class making me look dumb and then you have to go and flaunt your Porsche. You must think you're so much better than me. Han har inte sagt något till länge. Han har varit schysst. Han sa till och med att han inte snubblade honom. Yeah. I know that your daddy's a millionaire and your mom used to be a big time model. You've got it so easy. You just still had to come to this school and ruin my life, huh? Yo, what? Honestly, my life isn't as great as it seems. Yeah, right. It really isn't. If you just give me a second, I'll explain. So... The whole reason I transferred here is because my life was already worse before this. You see, I used to go to a private school. But the kids there all talked about stuff that didn't really interest me. Money, designer brands, superficial stuff. I couldn't make any friends, no matter how hard I tried. Maybe it wouldn't have been so bad if I had a good relationship with my parents. Jo, han har försökt gå på bio för många gånger. What? But they never make time for me. Disneyland-biljetter? They're always too busy with their own lives and just view me as some kind of burden. Jo. They openly talk about how they wish I never existed. Okej, det där bara över gränsen. Man kan inte säga det där. Alltså... Även på skämt, man kan inte... Alltså, det är helt sjukt. And it hurts so much. Det förstår jag. So you see... My life isn't as great as it seems. I honestly don't even want to live my life anymore. Yesterday, nej. I went to Havoc's Bridge and even figured I'd do everyone a favor and end it all. Varför kollar han på honom sådär? But the only reason why... Oh wow, wow! Va? You gotta be kidding me, right? You really feel bad for you because your millionaire parents don't spend enough time with you? Han skrattar åt honom efter det där. I'm sure they spend plenty of money on you though. What? Talk about champagne problems. Wow. You are the most privileged person I have ever met. Which is why I'm gonna... No, I'm gonna go ahead. Please don't. All right. I don't want to cause any trouble. Then leave! Go back to whatever school you transferred from. We don't want you here. Your parents aren't the only ones who are better off without you. Brookside would be better off without you! Okej, man kan inte säga sådär. Sätt honom i fängelse nu. Eller slå honom. I honestly wish you would have jumped off that bridge. Nej! The world would be a better place if you weren't in it. Nej. Gör det inte. All right, class. Det stod Aaron. Does everyone have their projects? Det stod Aaron på klossen.
Really, Sebastian? Aaron, where's your project? Vänta. Oh, hey. Vänta. Hon sa att han inte behöver göra projektet. Och han har skrivit Aaron på en bricka. Tänk om han har gett sitt projekt till Aaron. Let me guess. Om jag har rätt nu, då måste ni gilla och prenumerera. För då är jag bara för smart. He didn't do it. I'm sure he was at Max's party last night. That's probably why he didn't do it. Can't say I'm surprised. Yo, what? En tredjedel av hans betyder. Look, the truth is, Mrs. Peters, that, I... Hey, sorry for interrupting, but, found this on the ground. It's got Aaron's name on it, so... And yo! This other stuff wasn't an empty locker. I think they go together. It's Han gav sitt projekt till Aaron. Han gjorde det på en dag. What? Oh my goodness. You did this? Oh my god, han gav det till honom. Och han har nyss sagt Aaron? Att han ska hoppa av bron. Yeah, no, I did it all on my own. Yeah. Och nu ljuger han också. I must say, I am really impressed. Okay, vad är en sådär? Det är en bricka som... One of the best projects I've seen. Flyter. I can tell you worked really hard on this. Excellent job. Now I feel bad. Garrett was right about you. What are you talking about? Garrett, he told me that I should give you another chance. That people can change. I'm sorry for not believing in you. He said that? Yeah. Well, that's what we were talking about at lunch. You. Och han har sagt till Garrett att hoppa av en bro. Nej. Hey, du måste hitta honom nu. No. Shoot. No, it was okay. I said some really mean things to him and then he didn't show up to class. I'll help you look for him. Yeah. Nej. He must have left. We've checked the entire school. Shoot. Nej, han har gått till bron. Let's ask him. Är den här hemlösa grabben? Hi, excuse me. Have you seen a guy about this tall? Asian kid, black hair, kind of a pretty boy. Yeah, he walked by here like 20 minutes ago. He seemed really upset. Is everything okay? Nej. Oh man. Ni måste få tag i honom. I wonder where he... I honestly wish you would have jumped off that bridge. Oh my god, han har gått till bron. The world would be a better place if you weren't in it. Man kan inte säga sådär. Oh, spring! No. Spring! I think I know where he went, but we need to get to my car now. Come on. Ja. Wait, can I come too? If he's in trouble, I want to help. Yeah, sure, whatever, but we need to go now. Skynda er, kom igen! Nej, han är vid bron. Hoppa inte. Stop. Just leave me alone. Garrett, please, just listen to us. Yeah, whatever you do, please don't jump. Why? Hoppa inte, Garrett. Why, my parents are better off without me. Bookside is better off without me. The world is better off without me. All I am is a burden. Nej, du är snäll. Du har hjälpt alla de här. They will, okay? I noticed. Yeah, me too. That's why we're here. Look, I never got the chance to tell you, but my dad left last year. And my mom lost her job a few months ago. We've really been struggling. I started to think that the universe was just this dark, evil place that was out to get me. Till I met you. That day in the cafeteria might not have meant much to you, but it made a huge difference for me. I was going down a really dark path till you stepped in and helped me. The first time in a long time, I started to have hope again. Garrett, you matter. Come here, Garrett. Bookside wouldn't be better without you. Kom igen, Garrett, du är fett schysst. I know I wasn't better without you. You changed my life too. You don't know this, but I hadn't eaten in days. And I didn't know how much longer I was going to be able to go without food. Everyone ignored me. I felt so invisible. To the point where I started to question my own life. Han bara räddade honom med den där $100-lappen. Until you gave me the $100 bill. You saved my life, Garrett. So I can't let you jump off this bridge. Det där är deep.
I appreciate you guys saying all that. And I'm glad I made a difference. But I helped two people. So what? Nej, du hjälpte tre människor. The world was better off without me. Stop. I was wrong. Okay. Ta tag i honom, alltså snälla, ta tag i honom och sitta där. I didn't mean any of that. Honestly, I really didn't. I was just jealous of you. The truth is, I was threatened. You're good looking, smart, rich. It's intimidating. So yeah, I got a little crazy when I saw you with Claire. But I didn't realize that you weren't out to get me. Listen, I'm used to having friends. I only give a crap to hang out with me when we're partying or having fun, but none of them care to be there for me outside of that. I was horrible to you. Han är inte heller bra vänner. But somehow you still found it in your heart to help me on my project and maybe even get me back with my girl. Even after I gave you every reason not to. Listen, if I'm being real with you, man, you're one of the best people I know. Exakt. So please. Hoppa inte av bron. Ta tag om nu. Don't jump. The world is a better place with you in it. Exakt. Just look at the difference you've made in our lives. Garrett. The world needs more people like you. Gilla videon för Garrett. The caterers will be there within the next 15 minutes. Oh, inte för perfect. Jag gillar inte för alla. I'm coming right now. See you soon. Hey, mom. Don't even bother asking me again. I'm headed to my event right now. And before you ask, I'm headed to the golf course. Han har fyra stycken. You have to go alone. Han hämtar sina vänner. I'm not going alone, because... Kom igen! Hey! Let's go! Are you going to the movies? Heck yeah, I am. Till och med den hemlösa grabben. Mom, dad, these are my friends. Nej, we're gonna go watch the movie now, so... Det var tjejen. Catch you guys later, okay? Jag tror vi fick med den hemlösa grabben också, det skulle vara fett coolt ju. He has friends? Okej, vad är det för reaktion? Han har vänner! Hey guys, where's... Yes! Helping me get all cleaned up. Let's go. And inviting me to the movies. Of course. Hey, if I mattered, then you should know you do too. Yes, exactly. And besides, the world is a much better place with you in it. Let's go.